Gissa vad det är dags för nu. Kan det vara veckans smocka? Jajamensan, visst är det det. Och veckans smocka har vi här från finansminister Magdalena Andersson som gick ut igår och gav en rejäl smocka åt mobiltelefoner i klassrummen. För det, jag vet inte hur det var när vi gick i skolan. Det var inte jättelänge sedan, men det var inte så att eleverna satt en massa mobiltelefoner i mellanstadiet och högstadiet i alla fall. Nej. Och lekte med sociala medier. Och det är väl nu något som är ett väldigt störande moment i klassrummet. Jag hör ett eko av Jan Björklund redan från förra valrörelsen. Precis, Anders. Eller? Och tittar ju på de andra partierna tycker, så är ju Liberalerna positiva till det här förslaget. De har ju redan tagit upp det tidigare att mobilen passar inte i klassrummet. Det blir ett störande moment, naturligtvis, måste jag tillägga. Mm. De andra partierna är väl egentligen inte heller positiva till att ha mobiler i klassrummet. Men de tycker inte att staten ska komma med det påbudet, så att säga, att lärarna själva i så fall istället. Mm. Och Centern, ja, de har ännu inte sagt vad de står i den här frågan. Mm. Tänk för några år sedan om man hade sagt att i valrörelsen 2018 så kommer mobilfrågan i klassrummet att vara stor. Ja. Hade man ju aldrig kunnat gissa. Nej, då tror jag folk hade trillat bakåt om det hade varit det beskedet jag hade fått.